Spårvagnen som återuppstod. Den här banan är nog den som klyver Stockholmsborna i två läger. De som vill ha mer av den och de som inte vill ha den alls. Det här är historien om Spårväg City. När Spårväg City började rulla på Stockholms gator igen 2010 så var det 43 år sedan spårvagnar, reguljär trafik rullade på Stockholms gator. Den här ankomsten, den var mycket omdebatterad. Kritikerna, de tyckte att bilarna blev undanträngda. Det här var ett dyrt sätt att bygga, skattebetalarnas pengar slösades. Cyklister skulle fastna i spåren och pensionärer skulle bli påkörda. Men det fanns också många som hyllade att spårvagnarna kom tillbaka. Det var ett bekvämt sätt att åka. Det kändes modernt, det kändes miljövänligt. Och det är också många städer runt om i Europa och Nordamerika som har återintroducerat spårvagnen. Så hur kunde det då egentligen bli så här? Dags för lite historia och kartor. 1877 så öppnade en spårvägslinje som då drogs av hästar från Strandvägen via Norrmalmstorg, Operan, Gustav Adolfs torg, Skeppsbron och upp till Slussen. Senare samma år förlängdes också den här ut till Allmänna gränd på Djurgården, där Gröna Lund ligger idag. 1882 blir Norrmalmstorgs sluthållplats in i stan och då byggdes även en vändslinga här. I samband med att linjen elektrifierades 1904 försvann hästarna och linjen förlängdes ut till Bellmansro. Det är också nu som linjen fick sitt klassiska nummer 7. 1925 förlängdes linjen förbi Norrmalmstorg och upp till Vanadisplan. I samband med att linjen förlängs upp till Vanadisplan så byter också den här linjen nummer till nummer 14. Och det har också det numret i 22 år innan den får tillbaka sitt och ursprungliga nummer 7 som den även har idag för övrigt. 1930 så tillkommer också den här slingan runt Oak Hill. Alltså mellan Bellmansro och Valdemarsudde så ligger ett väldigt vackert palats här uppe på höjden. Och det här palatset har faktiskt en ganska rolig historia. Det är nämligen bekostat av den ryska tsarfamiljen. Och det var en gåva till prinsessan Maria Pavlovna när hon gifte sig med svenske prins Wilhelm 1910. Och det ligger också av en ren slump faktiskt också vid Ryssviken, vilket är ett lämpligt namn. De var gifta i bara 4 år. De får en son som heter Lennart. Och när de skiljer sig, då får Lennart ta över det här huset. Han var ju bara en liten pojkspoling då. Så att det här palatset fick stå tomt ganska länge. 1926, då säljer man det här huset till den italienska staten. Och den italienska staten, sedan dess har de använt det här huset som byggnad för sin ambassad i Sverige. Och vilket läge då för en ambassad precis vid spårvagnshållplatsen. 1957 så slutade linjen att gå till Norrmalmstorg och gick istället direkt upp för Birger Jarlsgatan till Vanadisplan. När Sverige byter till högertrafik 1967 då läggs linjen ner helt och hållet i likhet med alla de andra spårvagnarna i innerstan. På den här tiden då kändes beslutet som ett modernt och riktigt beslut. Massbilismen hade tagit fart och antalet resenärer på de långsamma spårvagnarna sjönk i likhet med all annan spårtrafik. Men Göteborg och Norrköping då? De har ju uppenbarligen kvar sina spårvagnar trots att vi har bytt till högertrafik. I Göteborgs fall då handlar det om ett kapacitetsproblem tror jag. Att det är svårt att ersätta det stora spårvägsnät som finns i Göteborg. Göteborg är trots att en ganska stor stad. Och det har inte heller något alternativ som vi i Stockholm har exempelvis från tunnelbanan. Så i Stockholm då blev det så att ny teknik i form av bussar konkurrerade ut spårvagnarna. Precis som att spårvagnarna hade konkurrerat ut hästarna några 10-tal år tidigare än så. I Stockholm däremot så tydligen är inte hästarna helt utkonkurrerade än. Men redan på 70-talet när man hade lagt ner den här linjen så växte en rörelse fram som tyckte att det var synd att man hade lagt ner spårvagnarna. De tyckte att skulle vi inte kunna behållt en linje som åtminstone skulle kunna vara som ett rullande museum som skulle kunna visa hur vi reste förr i tiden. Den här rörelsen den fick bita tiden något.
För det fanns ett motstånd både från SL och från politiskt håll att göra det här. Det här förslaget blev nedröstat med minsta möjliga marginal. Men idén om en museispårväg hölls vid liv till 80-talet, främst av socialdemokrater. Och på 80-talet vinner idén också intresse från moderat håll och landstingsrådet Stig Dingertz och även den nya vdn för SL är intresserad. 1989 bildas Stockholms museispårvägar och 1990 börjar man bygga en museispårväg på Strandvägen. I juni året därpå rullar också de första museivagnarna på det som idag kallas för Djurgårdslinjen. Ja, här har vi de museivagnarna som rullar än idag. Och de här museivagnarna, de hann knappt börja rulla förrän röster höjdes för att det här skulle gå i reguljär trafik. Det skulle visserligen dröja 20 år innan så blev fallet. Men hade inte bilar och bussar redan konkurrerat ut spårvagnar? Låt oss gå på så får vi se. Jo, men visst var det så. Spårvagnarna hade blivit utkonkurrerade. Men massbilismen, den började också konkurrera med sig själv. Ju fler som åkte bilar, desto längre blev köerna, både för bilar och bussar. Och nere i Europa, som fortfarande hade kvar spårvagnen, där skedde också en teknisk utveckling av spårvagnarna, som nu på allvar började komma tillbaka in att vara moderna. Det som skedde med de moderna spårvagnarna, det var att de blev längre, de blev ledade, de gick snabbare, de fick ibland även egna signalsystem. De fick också egna spårreservat så att de slapp konkurrera med andra trafikslag. Och det här gjorde sammanlagt att kapaciteten för spårvagnarna steg enormt. I Budapest, som är lite av spårvagnarnas huvudstad, rymmer exempelvis de 54 meter långa spårvagnarna upp till 350 passagerare, att jämföra med en ledad buss som rymmer ungefär 100 passagerare. Och nu börjar det också bli ekonomiskt intressant igen med spårvagnar. På en vältrafikerad linje kan alltså en spårvagnsförare transportera mer än 3 gånger så många passagerare som en busschaufför gör. Idag utgör löner ungefär 70% av kostnaden för kollektivtrafiken. Och löner har en tendens att ständigt öka, medan teknik har en tendens att minska i pris med tiden. Men spårvägarna är dyrare att bygga än busshållplatser och busslinjer. Och vagnarna i sig är också dyrare, kanske 10 gånger så dyra. Men de håller också 5 gånger så lång tid. Ekvationen mellan spårvagn och buss är inte alltid helt enkelt. Det måste finnas ett passagerarunderlag, tillräckligt mycket trafik på banan. Det är dumt att köra en stor spårvagn och sen så köra dem halvfulla. En annan ekvation är givetvis om det redan finns spår i marken, som här till exempel. Då är det naturligtvis en väldigt låg omställningskostnad att köra spårvagnar. Vill man bygga en egen banvall så att inte spårvagnen konkurrerar med annan trafik, då är det naturligtvis dyrare. Men å andra sidan blir ju banan mycket mer effektiv. En annan faktor, det är naturligtvis, som jag nämnde i min förra film, att det verkar så som att resenärer tycker om spårvagnar och den trygghet som en hållplats längs en spårvagnslinje ger, snarare än en busshållplats som kan flyttas väldigt enkelt. Hur som helst, 2007 så beslutade Stockholm att återigen införa spårvagnar i reguljär trafik i Stockholm. 2010 så öppnas det som kom att kallas för Spårväg City, den reguljära spårvagnstrafiken i Stockholm. Linjen förlängdes i en första etapp förbi Norrmalmstorg till Kungsträdgården och Sergels torg. Medan den reguljära trafiken gick mellan Sergels torg och Valdemarsudde så gick den museala trafiken primärt mellan Norrmalmstorg och Skansen. 2016 så stängs hållplatsen vid Sergels torg och linjen förlängs. 2018 öppnas slutligen hållplatsen vid T-centralen och Klarabergsgatan. Det fanns även planer på att förlänga spårvägen hela vägen till Hornsberg på Kungsholmen. De planerna är idag grusade då man kom på att det nästan är identiskt med tunnelbanans blå linje och därför inte skapade tillräckliga mervärden. När den här linjen byggdes, då fick den också utstå mycket kritik. Det var många som tyckte att det var ett slöseri med skattebetalarnas pengar. Behövdes verkligen linjen? Stan var uppgrävd, det var svårframkomligt mitt inne i stan. Och det var också under den här tiden som den här linjen fick öknamnet NK-expressen. Man tyckte att det var mest gamla damer på Östermalm som skulle in till NK och handla, precis här bakom.
Så hur blev det egentligen då med passagerarantalen? Var det någon som egentligen skulle använda den här linjen? Låt oss titta på lite siffror. Enligt den statistik som SL för från 2017 så reser det ungefär 7000 personer med Spårväg City en typisk vardag i februari. Varför man mäter trafiken vardagar på vintern är givetvis för att antalet resenärer vanligen är som störst på vardagar och också som störst på vintern när färre personer cyklar eller promenerar. Men Spårväg City, det är framförallt en linje som används för att ta sig ut till Djurgården för rekreation och nöjen, primärt på helger och framförallt på sommaren. Och faktum är att sedan förlängningen till T-centralen så var passagerarantalet i februari 2019 faktiskt uppe i 12 000 passagerare. Och tittar vi också på siffror mitt i sommaren 2019 så hade Spårväg City cirka 23 000 passagerare per dag. Gör vi ett snitt under året så kanske det skulle betyda cirka 15 000 resenärer per dag. Men det är nästan lika många som Lidingöbanan. Och det här för oss också in på nästa etapp av Spårväg City, nämligen sammankopplingen med just Lidingöbanan. Hela vägen uppifrån Ropsten och ner förbi här i Värtan och vidare ner till Frihamnen kommer man att bebygga med 12 000 nya bostäder och hela 30 000 nya arbetsplatser. Det motsvarar väl ungefär ett nytt Örnsköldsvik skulle jag gissa, och då kommer det behövas möjligheter att transportera sig. Kanske kan man dessutom dra nytta av att det faktiskt redan går spår här. Den sträckning som det talas om, den är 4 kilometer lång. Den skulle då vika av i hållplats Djurgårdsbron och passera 6 hållplatser via Sveriges Television och buss 4, Hakberget, Frihamnen, Värtahamnen och upp till Ropsten, där den skulle kopplas samman med Lidingöbanan i en ny hållplats i anslutning till den nya Lidingöbron. Den sammankopplade linjen skulle då bli nästan 18 kilometer lång och ersätta stora delar av busslinje 76. Redan idag har alltså de 2 separata linjerna 30 000 resenärer. Med ytterligare 30 000 boende och 30 000 arbetsplatser längs linjen räknar man med att ett passagerarantal uppemot en 50-60 000 passagerare per dag inte är omöjligt, och det skulle i så fall vara mer än Roslagsbanan. Vision och tradition, ja, det är ledorden för Stockholms spårvägar. Och vem bättre att prata framtiden för Stockholms spårvägar än med just marknadschefen för Stockholms spårvägar, Thomas Lange, som jag ska träffa nu. Jag har bett mig ut till Alkärrshallen på Djurgården. Jag sitter här med Thomas Lange som är marknadschef för Stockholms spårvägar. Vad sitter vi i nu? Det här är inte en vanlig spårvagn som går idag. Nej, inte som går idag, men det var en av de vanligaste spårvagnarna i Stockholm från mitten av 1920-talet fram tills, vad ska vi säga, VM i fotboll 1958. Det var egentligen den händelse som markerade slutet för de här gamla vagnarna. Vad används den här till idag då? Idag går den här trafiken i museal trafik på Djurgårdslinjen. Djurgårdslinjen är beteckningen på den trafik som vi kör gamla vagnar på mellan Norrmalmstorg och Skansen, Valdemarsudde. Och varför, om vi går från Djurgårdslinjen då till Spårväg City, varför började Spårväg City bli den permanenta reguljära trafiken? Det var ju så att när Djurgårdslinjen tillkom så var det i politisk enighet både i staden och landstinget. Man tyckte att Stockholm borde ha sparat någon spårvägslinje efter nedläggningarna 1967. Det gjorde man inte, och därför så har många politiker engagerat sig för att bygga upp en ny spårvägslinje för museal trafik. Och man såg den kanske som den trojanska hästen. Får vi till stånd en spårväg i innerstan igen så kommer folk tycka att åh vad bra det är att åka på det här sättet. Och då kommer man att fråga varför går vi bara till Norrmalmstorg och varför kör vi bara med gamla vagnar? Det sker en sån omfattande utveckling för moderna spårvagnar. Och det var ju det som hände i mitten på 2000-talet. Så drev man ju linjen att vi förlänger Djurgårdslinjen upp till Sergels torg och senare till Klarabergsgatan. Och kör den med modern trafik som en del i SL-systemet. Men samt nu finns det framtidsplaner att koppla ihop Spårväg City med Lidingöbanan i en sträckning. Ja.
Varför vill man göra den förlängningen? Ja, det ingick redan typ 2007 när man bestämde sig för att förlänga spåren upp till Klarabergsgatan. Att man också skulle bygga ihop det med Lidingöbanan för att få en sammanhängande sträckning från Gåshaga ute på Lidingö in till Klarabergsgatan. Och ett av skälen för det var att norra Djurgårdsstaden, som är ett stort område för exploatering av både bostäder och arbetsplatser, kommer att kräva så pass mycket kollektivtrafik. Det handlar om 10 000 arbetsplatser och 30 000 boende i den här nya stadsdelen. Och röd linje tunnelbana har redan idag kapacitetsproblem. Så man ser en sammanbindning, både ett sätt att ge Lidingöborna en alternativ resväg in till Stockholm city och ge ett alternativ till tunnelbanan som ibland drabbas av störningar. Är det ett dyrt sätt att bygga kollektivtrafik, att bygga spårvägar? Det blir bara med dyrt. Det kostar mycket pengar. Ja, men relativt men om du värderar det, om du köper en kostym så kan du fundera på om den är dyr eller billig, men du kanske ska ha den i många år. Ja, och precis. den kanske har egenskaper som du trivs med. Och då säger du att den är prisvärd, fast den kanske kostar mer pengar än du har tänkt sig. Och med spårvägen är det så att det är en prisvärd kollektivtrafiklösning därför att den har så stor kapacitet. Den ligger ju i spannet mellan tunnelbana och buss. Ja. Och när en busslinje har blivit så hårt belastad så att bussarna är i vägen för varandra, då är det dags att bygga spårväg. Man kan väl säga att spårvägen kostar mer att investera i än att bygga upp en busslinje. Ja, naturligtvis. Men den är billigare i drift. Den här förlängningen upp till Lidingö då, för den kommer att bli av, men när kommer den börja rulla? Ja, de första planerna då skulle det ha varit klart redan 2014. Ja, det har vi passerat nu. Ja, det har passerat med råge. Ja. Det har komplicerats av att man behöver ha en ny bro över till mellan Lidingö och Stockholm. Just det. Den bron byggs för närvarande. Vi skriver 2019 nu. Den kommer att vara klar 2022. Och spåren kommer att ligga där 2023. Så då kan man ju säga att någon gång 2023 så skulle ju då den här förbindelsen mellan Spårväg City och Lidingöbanan behöva vara klar. Sträckan upp till Frihamnen är redan projekterad och klar. Det finns en järnvägsplan. Så den skulle gå ganska snabbt att sätta igång bygget med. Just det. Så då skulle min gissning vara att man börjar bygga från Djurgårdsbron mot Frihamnen. Och där skulle man kunna starta en etapp med trafik innan det är klart hela vägen till Ropstedt. Ja, precis. Spännande. Ja, det är spännande. Ja. Den som lever får se, så det är att hålla sig vid liv. Ja, precis. Om vi tänker ännu längre fram då, kanske en tid när du och jag båda två är borta. Om vi tänker oss 50 år framåt. Hur tror du att Stockholms spårvägsnät ser ut då? Idag så har ju Stockholmsregionen ett antal separata spårvägssystem. Så min idé är att man försöker bygga ihop de här i sammanhängande nät. Det har då den fördelen att du kan få nya trafiklösningar och det blir lättare att underhålla vagnarna. För du behöver inte ha en verkstad för varje isolerad bana. Just det. Så att mitt starttips är att är det 50 år fram i tiden, ja då har Stockholm ett spårvägsnät igen. Men det är inte en kopia av det som vi la ner på 60-talet, utan det är ett regionalt nät som också går utanför Stockholms stad. Precis. Och berör flera av kranskommunerna. Ja, som sagt, det är spännande och den som lever får se. Så är det. Stort tack för att du ville vara med. Trevligt, tack så bra. Tackar. Ja, det där var 7 filmer. Stort tack till alla er som följt hela den här serien. Men nu är serien slut. Men stäng inte ner fönstret ännu, för att de kommande veckorna så kan det komma små överraskningar. Och jag har faktiskt även idéer även på nya serier. Så vill ni se fler av de här filmerna, glöm inte att prenumerera på min kanal.